Från dag 4 med de här pullorna på gården. Det har varit riktigt, riktigt skitväder. Alltså, sånt här väder där det är inget kul att ha djur alls. Man vill inte vara djurbonde, man vill bara ge upp. Man ångrar sig. Men nu är vi på väg in mot lite ljusare tider. Måste gärna säga, det ska börja töra nu, det ska bli fint väder. Så, ja. Men de här pullorna verkar må bra. Gillade inte det där. Ja, hörni. Nu så kom den. Och de där fick bråttom ut. Det här blir jättespännande att se vad temperaturen ligger på nu när den här duken har kommit på. Vi ska se. Så, ska vi se. 25, ja. Utan skuggduken stod den på 35, tror jag. 30-35, så det gör något i alla fall. Ja, det känns ju. Det är mycket. Det är stor skillnad här inne faktiskt, tycker jag. Tanken att den här kan fästas i någonting i backen då. Onsdag idag är det. Ny bal har de fått här. Kommer in lite busväder i kväll. Ska det vara lite komma lite regn och så. Är ni nöjda nu? Oj, oj, ni vill käka på samma tugga ni. Det doftar gott det här. Jag tror ni tycker det här är fin mang det va? Men som ni minns i förra videon kanske så körde vi en bagge till slakt. Han åkte för att han hade något som kallas för horntrånghet. Det blir så på de här baggarna att hornen kan lätt växa in i kinden. Och går det för långt, då kan de inte äta. Då liksom hornet blockerar kinden så att säga. Men det betyder ju också att vi har en 20 kilos köttlåda att hämta nu idag. Och så ska vi göra något gott med det idag, tycker jag. Så. 15 kilo köttfärs av får. Så det var baggen vi körde förra veckan. 15 kilo. Vad kan han ha varit levande vikt? Kan han ha varit 70-75 kilo? Någonting? Så strax under hälften blir köttfärs då. Men det blir jättegott. Så det här är bara för eget bruk så ni vet. Annars så vet ju ni som har tittat att jag brukar alltid ha kylbil. Jag hyr ju kylbil när jag hämtar kött. Men idag fick vi låna Leonardos elbil. Grannen Lennart. Så man sätter den.
Neutral, reverse, okej. Och så rullar vi. Tack så mycket då, Roslagen slakt och skärk för den här gången. Jag tror jag ska göra grillspett ikväll redan. Nu börjar det vattnas i munnen. Jag börjar komma i ordning med rutinerna här nu. Och det blir bättre och bättre tycker jag. Så... Jag har precis slängt in lite härligt hö. Det som stutarna fick, det är bara att bära bort lite grann. Och som ni ser, här har de ju lite frön och lite grejer att picka. Det är väldigt mycket gräs såklart i det här. Men nu får de ju något att göra. Som jag kanske sagt tidigare, det är superviktigt att de här har en sysselsättning och får jobba för maten. Så jag slänger också in lite hel majs till dem, men de verkar inte tycka det är så roligt med den. Och det ska funka för höns, men den kanske måste vara valsad eller krossad eller något. För titta här. Här har de inte varit på. Den där. Ja. Här har ni hittat den här lilla pinnen. Är ni nöjda med den? De har precis fått käk. De här funkar jättebra. Man får gå och skaka dem lite grann så allt foder rinner ut. Jag fick höra av någon här som har liknande så här foderautomater att när de blir tomma där i kanten i rännan så hoppar hönsen upp på dem för att liksom skaka ut fodret. De har upptäckt att de kan göra det. Jag slänger kutterspån här under sittpinnarna. Men nu har äntligen allihopa, tror jag. Vad gör du där nere? Hittar du något på min stövel? Nu har de flesta sökt sig till sittpinnarna på kvällarna. Inga som tränger in sig i något hörn. Det var första och andra natten. Men de lär sig oerhört fort, måste jag säga. Så bara man visar dem ungefär. Gör det lite trevligt och lockar dem någonstans. Där det är lite varmt och där det är lite ljust. När det skymmer. Snackskalen där, väldigt populära. Och gruset här också. Ja, det går åt. Den där var nog full igår, tror jag. Så får vi se hur det här går. Det är som sagt, vi utforskar och lär oss tillsammans, jag och pullorna här. Så okej, hörni. Då har ni det ni behöver ett tag. Då har vi en ny maskin på gården. Den här kommer barnen älska. Så nu är det dags att göra någonting som jag har absolut ingen aning om det kommer funka. Eller om det ens är en bra idé. Men ibland måste man vara lite tokig och tänka lite utanför lådan helt enkelt. Så det är det jag ska göra nu. Vitklöver, getärt, ängsvingel, kummin, cikoria. Italienskt rajgräs. Blålucern och den sista. Här måste vara rödklöver. Rödklöver. Trifolium pratense. Härligt! En salig blandning med vallfrön. Som bete till hönsen. Det här ska jag faktiskt frostså nu. Imorgon tidigt, tror jag. Jag har ju köpt den här Earthway. Manuell spridare. Jag har ingen aning hur det här funkar. Större del av den här blandningen blir ju gräs och baljväxter. Alltså med klöver och lucern. Klöver och lucern kommer ju ha som roll att hjälpa till med kvävefixeringen i marken. För det som händer nere i marken, om man inte stör för mycket och håller på att liksom plöja upp det och så, vilket jag inte tänker göra. På sikt så gynnar man ju den här bildningen av mykorrhiza-nätverk nere under jorden. Och de här mykorrhiza-nätverken, de hjälper ju till att sprida och fördela näring efter behov för vad de olika växterna och vad det behöver. Det här är ju en långsiktig investering. Jag räknar inte med att den här vallen ska etablera sig helt 100% i år. Jag vill kunna få ut lite frön i alla fall i backen och se vad som händer. Men nu blandar vi ihop det här. I alla fall lucernen vet jag 100% att den är ympad. Det är ju så att den ska kunna bilda den här viktiga liksom svampnätverken under jorden som sköter utbytet mellan fosfor, kväve och mineraliserar näringen i jorden
till roten av det som växer. Jag blandar till det här och sen går vi ner och sprider lite grann. Colors changing hue. Tears begin to fall. Så jag är helt fullt medveten, hörni, om att det är inte så här man brukar etablera en vall, långt ifrån. Men det här är min enda möjlighet att få någonting sått här i år. För jag har kollat med alla grannar jag har. Ingen kan komma hit med ordentlig såmaskin. Antingen bor de för långt bort eller så är det inte värt det för ett litet sketet hektar. Jag har letat efter såmaskiner på Blocket. Men jag har inte hittat några här i närheten som jag har kunnat liksom, ja, till ett bra pris då. Det är lite synd att investera i en hel maskin bara för det. She sits in her room. Canvas on the wall. Jag vet, ni skrattar åt mig där ute. Jättemånga av er, jag hör. Jag hör hur ni säger, det där kommer aldrig funka, Willem. Det kommer aldrig funka, vad håller du på med? Men ja, jag tror dig. Jag tror inte det här kommer funka. Men jag är redo att bli positivt överraskad, kan man väl säga. Om det här har kostat mig några timmars arbete och 1500 spänn i läropengar, det är jag villig att ta. Även om jag inte får upp någonting på det här. För livet handlar ju inte om att alltid göra rätt hela tiden. Det är en sån här myt som vi har gått på och som hindrar oss från att experimentera och prova nya saker. Jag tror inte det finns något rätt, det finns bara annorlunda. Och i det här fallet så är jag annorlunda. Nu kör vi runt på den här lilla plätten och försöker se till att hjulspåren blir så täta som möjligt. Blev dyr här. Jorden här är ju ganska, ni ser, klumpar ihop sig jättefint. Den är ganska fuktig, så det är ganska bra omständigheter för fröna att gro. Inte för torrt, och nu blir det soligt och varmt. Och det är ganska mycket bar mark här, och det är framförallt på den bara marken som jag har försökt koncentrera min ansträngning här. Något har det gjort i alla fall. Jag har ju tryckt ner fröna lite grann det här och försöka välta. Så nu har vi gjort det vi kan här i alla fall. Jag har bara gjort den här lilla biten som ett experiment. Det är spännande. Se vad som händer här, om det gror någonting. Som sagt, noll förväntningar. Allt blir en positiv överraskning. Tiden äntligen kommit för att göra grillspett. Och jag tänker göra så här. Jag blandar 900 gram eller vad det nu är köttfärs med hackad lök, pressad vitlök, kummin, paprikapulver, salt och peppar. Nej, salt är det inte, men lite sojasås, en handfull med mynta och koriander. Så där blir det då. Ska den få ligga till sig några timmar och sen trär vi den på spett och börjar grilla. Det här kommer bli gott. Och så hemgjorda nanbröd på det. Mwah.
Du stänger dörren, Dennis. Så, vi avslutar videon för den här veckan, för den här gången. Oj, det har hänt mycket, som vanligt, i vanlig ordning. Men stort tack för att du har tittat och hänger med på resan här. Jag får väl önska dig en riktigt glad påsk. Och sköt om dig, ta hand om dig. Lycka till och kämpa på. Så ses vi nästa vecka. Ha det bra så länge, så ses vi. Hej!